Jag kör årets första skitlass. Om det går som det ska. Det vet man ju aldrig. Lass med kaninskit. Så det där. Det kan jag mumsa till sig sen. Medan jag ska till och bli vår. Ritlande. Så här. Skulle det fan inte se ut här eller? Här skulle mellanskog ha kört när det var kärlat. Och jag skulle slippa det här. Det är lite ute. Där är insått vall. För hö. Krattade på det där. Jättekul för mig att springa runt i. Hålla på med att kratta och krånga och jävla så hasen. Det är precis vad jag drömmer om det. Sitta och bara vänta och vänta på våren ska komma och så kommer den där förbannade idiot och kör ner allting. Då har jag otur. Ja, vad hände då? Jo, då blev jag tvungen att se om skit. Kan man vara här och kör? Det säger jag inte någonting om. Det är bara bra att man är här och kör. Här har vi Venus som ska gå med ganska snart. Jag brukar köra, men där har vi lastat vagn. Där ligger lite Venus. Där står plogen. En av dem. Det ligger vi i. Du menar vi är från i här. Sen har vi lite boa. Då ska vi hugga rent. Kolla med småträna här. Runt omkring. Det är min jordbjörk där inne. Jag tar en brunnepress som jag får rädda upp mig, ja. Jag får stryka med på det, men det är en annan historia. Den kan vi ta någon annan gång. Fattar man på att tippa det. Mellan skog och tycke. Och där ska jag gå och hugga svensa i det där. Men jag är inte mycket dummare än huvud än så är det att jag kör in här med traktorn. Ja. Och så tar jag helt enkelt och kvistar upp sånt här. Ja. Tullar och grejer här. Det är massvis med vi här. Jag tar lite av det där så åker jag in här. På hycke. Kvistar in vägar här. Och så upp. Ja, det är vi. Kör jag 10 lass med den. Ja, jag har länge. Ja, vi är länge här. Och det ska jag ha. Det blir ju en vinter nästa år då. Det är helt klart det. Det är myschigt här. Oj. Jäklar, det regnar här. Ja, här är det lite tall då. Då ska ni... Ja.
det satte jag för... Ja, det är snart 17 forskningar från TV-metallarna. Så jävla hetsig nu. Traktor jävla. Nu är det bara dags att få gulna de där nu. Ja, visst man har kunnat lämna oss till kubb och liknande, men nej. Nej, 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 nej. Det blir ett år med behuggning i det där. Det här det försvinner ju nu till sommaren, men det är det vår här. Det är inte mer än... Ja, dryga 50 kubik kvar det där. Det var ju över 300 från början. Här har lite småfaspressar. Nu skulle ha varit renoverade. Där har virke. Där har mina skogsvagnar där. Ja, jag har sett lite mer av vad jag gjorde idag. Kör på er.